Nu ska det handla om någonting annat, nämligen 1 miljon svenska bilister har så pass dålig syn att de kan utgöra en trafikfara. Precis. Trots detta så finns det faktiskt inga krav på att testa synen igen, inte ens när man förnyar sitt körkort. Och många är inte heller medvetna om att man har så här dålig syn. Och för att kartlägga och uppmärksamma detta så anordnas varje år en synbesiktning som är ett samarbete mellan optiker och bilprovningar. Precis. Och många blir faktiskt skärrade när de får veta hur illa de ser. Vi säger god morgon till Arouette Tesfamarian som är legitimerad optiker och projektledare för den här synbesiktningen och Cecilia Blom, Hesselgren, kommunikationschef för den här synbesiktningen. God morgon. Ja, men 1 miljon svenska bilister kör alltså med trafikfarlig syn. Och vi såg lite bildexempel här, men hur illa ser de? Det vi har sett är ju när vi gör de här mätningarna på plats är att ungefär 17% ser så dåligt redan på 2 meters håll att det är lite suddigt då. Mm. Det är otäckt. Och många känner förmodligen inte ens till att de ser så illa. Nej. Hur kommer det sig? Och det är för att synen sakta förändras och det kommer så smygande att man inte märker av det själv. Mm. Så det är först när man gör en undersökning som man kan upptäcka det. Mm. Men det finns ju många länder som ju kräver ett syntest när man till exempel förnyar sitt körkort, men inte Sverige. Hur kommer det sig? Ja, det tycker vi också är jättekonstigt. Och, det tycker vi att det är därför vi gör det här och uppmärksammar hur viktigt synen är för bilkörning. Mm. Cecilia, det här projektet då, som är något slags samarbete mellan optikerbranschen och bilprovningen. Då, berätta lite grann, vad har ni för mål med de här undersökningarna? Ja, vi vill ju uppmärksamma bilister på den här frågan och att gå och kontrollera sin syn. Man är oftast, precis här som vi har hört, att man är omedveten om att synen gradvis förändras. Man tar körkort när man är 18 år, 20 år och sen så gör man inga fel synkontroller. Och när vi då gör den här synbesiktningen så har vi chansen att uppmärksamma bilister på frågan och att också då att de går och kontrollerar sin syn. Mm. Det tycker vi är jätteviktigt. Och många blir ju väldigt skärrade, precis som du nämnde. Vi tänkte att vi ska göra ett test, för det är inte särskilt svårt att göra en synundersökning. Berätta, hur ska man gå tillväga om man vill testa sin syn? Då kan man sätta igång här. Så du ska få slå dig ner där, så ska vi göra en förmätning. Och det här är alltså ett sånt test som ni gör i det här samarbetet? Då? Ja, precis. Ja. Så du ska få sätta hakan där. Mm. Precis, ha pannan emot. Ja. Så tittar du bara rakt in där. Ja. Yes. Ja, nu ser vi ditt öga där. Oj! Vad händer? Jag ser ett hus och så ser jag 2 staket och en lång väg. Mm-hmm. Vi ser bara din oerhört välskapta pupill. Oh, jag hoppas inte att det är några problem här nu. Nej. Så fortsätt titta in där. Ja, titta in. Och vad är det du testar nu? Den testar synen på långt håll så att man får ett ungefärligt värde på synen på långt håll. Mm-hmm. Okay. Är det klart redan? Det är redan klart. Jaha. Där. Det går ju fort. Men som sagt, det här är ju för... Man kan inte skylla på tiden. Nu kommer domen. Inga, precis inga som du ser. Så står det på noll. Yes! Så du har ju inget synfel. Ja, noll betyder att man är bra. Så på långt håll kan jag fortsätta så ser... Jag kör bil med gott samvete. Den ska jag råma in. Ja. Men det jag tänkte, hur reagerar du? Eftersom det inte finns några krav på att man ska ta en synundersökning. Det kan ju vara liksom, många kanske anser att det är min rättighet att köra bil. Nu ska man inte ta ifrån mig det och det kan innebära olika saker. Hur reagerar folk alltså när ni påpekar att de kanske borde kolla synen? Kan man reagera med ilska och sånt också, eller? Det har aldrig förekommit. Nej. Inte under mina 10 år som jag har varit med i det här projektet, utan tvärtom. Man blir tacksam, man blir fundersam. Man tycker inte det är klokt när man blir uppmärksamma på att det är så här. Mm. Att man får behålla sitt körkort och utan att göra nya synkontroller. Mm. Kan man se något mönster, typ vid vilken ålder som det börjar bli lite taskigt med synen? Jag vill i alla fall säga att när bilisterna är hos oss och när de får svara på frågor då, kring sin syn så är det många som tycker att man bör införa såna här synkontroller från 45 års ålder. Mm. Det kanske talar för något. Ja, precis. Mm. Mm. Precis. Synen förändras ju gradvis. Så att vid 40-45 så märker de flesta av en synförsämring. Man kan se lite sämre när det är mörkt och så. Mm. Men ni som har drivit den här frågan då, att man faktiskt ska testa sin syn när man förnyar sitt körkort och än så länge då är det kalla handen. Har ni fått någon motivering till varför man inte inför det här i Sverige? Egentligen inte. Nej, egentligen inte. Och vi är ju en av de få länder som inte har det här i Europa. Mm. Vi hoppas ju idag att vi kan kasta lite ljus på denna fråga. Men om det är så då att man gör ett test och sen så får man dåligt resultat, vad kan man få för hjälp då? Det är väl inte så att man måste sluta köra bil? Nej, det finns ju glasögon och du kan använda kontaktlinser.
växla mellan de två. Så det finns ju jättemånga lösningar. Det är väldigt få som blir av med körkortet. Och jätteviktigt också att belysa att du blir inte av med körkortet för att du testar din syn hos optiken. Så vi har ingen anmälningsplikt. Det behöver inte gå hand i hand. Nej, precis. Men det tror jag att många är rädda för och kanske inte testar synen på grund av det. Vi har ju några bilder också som jag tror vi kan visa där man kan se skillnaden ganska tydligt. Övergångsställe. Och ja, det är syns ju inte ens på den här bilden till vänster. Då ser man ju har man ett gravt synfel om man ser så? Ja. Det får man ändå säga. Jo, men menar, kan det vara värre? Precis. Ja, precis. Det är ungefär var sjätte bilist som ser så dåligt. Var sjätte bilist, det är ändå många. Och här har vi då en person som går i mörkret här. Det ser man ju inte heller där på vänsterbilden överhuvudtaget. Sen var det någon bild med ett rådjur också som jag också tyckte var... Här var det vägarbete först. Nej, men det är helt otroligt. Där, i alla fall, det blinkar lite där till vänster så man kanske kan uppfatta någonting i alla fall. Och sen har vi rådjuret där, den lilla som plutten. Som inte syns gärna. Nej, som inte syns alls. Men om man tittar på det här så känner man, aj, nu måste jag göra någonting. Vad ska man göra då? Då ska man boka en tid och kontrollera sidan. Och det gör man hos närmsta optiker. Ja, absolut. Och det gick ju snabbt. Snabbt, så får man ett sånt här fint kvitto. Då stoppar jag ner i fickan nu. Det ska du vara stolt över. Och stort tack till er båda för att ni kom hit. Tack så mycket.